backa undan bollen och väldigt mycket. Han har ju släppt ifrån sig bollar till höger och vänster tidigare. Pejvisen in mot Sjölund. Ja. Frispark för Djurgården. Ja, det är en markering från Pejvis sida. Det kan inte vara annat än att kort i den situationen. Av någon anledning har Eriksson inte visat på kort ännu så länge. Ja, lite underligt faktiskt. Det här är ju en rejäl purdustackling av Kenny Pejvi. Men Eriksson verkar inte vara beredd att plocka fram varningen. Han är bara intresserad av att sparka på. På Sjölund i den situationen. Och det är ju inte lönt att spiken säger någonting, för det hörs ju nästan inte. Och därför kommer det att buas en hel del. Vi har den korrekta matchtiden, ska ni veta. Aj, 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 aj. Kenny Pejvi har kommit undan här några gånger om. Jonas Eriksson får ta tag i det här. Ja, han kommer varna Pejvi, ser det ut som. Dubbelt upp är det. Först Mattias Jonsson, och det är en präktig pungspark som han ger Mattias Jonsson. Varning på Kenny Pejvi. Här kommer beskeden. Ja, här är situationen, Mattias Jonsson. Det är sparken som kommer där. Oj! Den är av den elakare sorten, och det är ett rött kort om Jonas Eriksson hade haft ögonen där. Och så sedan i duellen senare så fortsätter Kenny Pejvi hela vägen in. Det är inte snyggt för Norrköpingsspelaren.